minne av bland annat Stockholms skinheads. Frilansfilmaren Cissi Renström har följt dem på rockkonsert, hockeymatch och annat. I kvällens dokumentärfilm får vi veta mer om deras syn på politik, livet, tjejer och våld. 1, 2, 3, 4! Talking about a land that is made of ice, a land of the north that is full of pride. Halls full of fire, forests full of snow, always welcomed by the friends we know. Aboard a Swedish ferry, a journey to the night. Yet a boy is waiting, hearts on fire, land of ice. Hearts on fire, land of ice. Crossing by the ocean every rival stay, don't mistake pity, but the back of the bay. Those no ships have shaped their heads, waiting invited to reach all this. The next day on to Stockholm, with the comrades of the fight. A bride of Swedish struggle, hearts on fire, land of ice. Hearts on fire, land of ice. See, hide is the slogan here. Nordic pride is the language here. Save our mother, stop for the lost space. Stop the country night, heaven every day. Fighting in Uppsala, instead of tell you they fight. Krossa kommunismen! Sverigepartiet som demonstrerar, de har liksom sett, liksom vi är skins och ingenting med dem att göra. Den här jävla idioten här står och skriker, vi har ingenting med Sverigepartiet att göra. Vi hälsar dig varna ställa. Skinnerna som bråkar nu tillhör inte oss. De som skriker sig här så de tillhör inte Sverigepartiet. Det är de uteslutna stollarna som fortfarande så att säga går igen i Sverigepartiet här. De håller på att provocera helt enkelt. Var vänliga och lämna Östermalms torg. Det blir ingen demonstration. Och ni kommer att släppas ut i Sibyllegatan i riktning norrut. Jag lämnar då inte den. Då får du säga vad du vill. Jag har inte kommit hit bara för oskuld, snälla du. Även om du är en poliskommissarie så säger jag det till dig. För du har inget mer att säga till om än vad jag har. Du är så jävla fittig svensk där. Det är jävla fittig i hela högen. Ja, du har tillstånd, vi får inte ens komma fram till vår egen staty. Gå inte oss till den när vi skulle hylla. Varför kan ni hylla på att inte fler då? Med den här jävla kommunister, rödfascister och etc. De får gå! Vilken jävla råtta! Era jävla skallar! Nu rör det på sig, tror jag. Nu blir det rörelse här. Och sen får vi se vad som händer. Det kan ju bli kravaller om vi har tur. Om ni har tur? Om vi har tur. Det är därför man är här. Kristallet 87! Ja visst! Kristallet 87!
Nej, jag tycker att det har bangat ur helt och hållet. För i och med att Sverigepartiet är med nu och håller på, jag tycker det är skittråkigt. För förut så var det bara skinnhuvuden som gick och just bara fått hylla Karl XII. Men nu håller Sverigepartiet på liksom i 2 år här i rad liksom och går med dem också liksom. Och ja, och skriker ut sina jävla skitbud, ja, sina budskap, så det tycker jag är helt, jag tycker det är tråkigt. Vad roligt förut när man bara träffades, ja, när skinnhuvuden liksom kröka lite grann och så. Så gick man ner och så la man, ja, just bara för att hylla honom liksom, Karl XII och Kalle Dussin. Men sen nu den jävla skiten, det har bara bangat ut massa motdemonstrationer, det var det aldrig förut då. Men ja, det var antingen bara Sverigepartiet, ja, det tycker jag är skittråkigt. Men du, varför firar ni, eller hyllar ni Karl XII? Ja, vi hyllar Karl XII, nej det, jag tycker själv att det är, han var, jag tycker han är värd att hylla, för han både gjorde Sverige stort, han, samtidigt som han raserade antagligen, den där träskallen. Men han gjorde så gott han kunde i alla fall, han försökte i alla fall. Och jag tycker det var en stor svensk kung helt enkelt. Och det, jag tycker inte att det är något fel alls att hela honom. Det tycker jag inte. Men varför inte Gustav den andra Adolf och sånt där? Någon annan? Nej, för han kan ingenting om för det första. Utan det är Karl XII som han kan någonting överhuvudtaget om. Och som sagt, jag kan ingenting om dem. Och sen tycker jag att det... Ja, som sagt, han försökte i alla fall göra Sverige större än vad det är nu. Han försökte liksom, det är därför, helt enkelt. Vill du att Sverige ska bli större än vad det är nu också? Det vet jag faktiskt inte. Jag tycker det är ganska bra nu som det är, men jag tycker att vi borde vara starkare. Hur då? Nej, jag menar, ifall de här jävla rödingarna dyker upp här och stoppar upp sin jävla båt med ett badkar, så tycker jag att det kommer någon och bombar den här båten. Istället för liksom att sitta och bara ta det lugnt. Och liksom säga, rör inte oss, vi är neutrala. Jag tycker det är fegt helt enkelt. Sverige! Sverige! Ni är sällan kåta bara för att det... Alla är ju patrioter också. Men även om vi är patrioter så ska inte den patriotismen blandas ihop med Sverigepartiets patriotism. För de är inga riktiga patrioter. Ett exempel är att Quisling, han var nazist och han var landsförrädare. Då är alltså Sverigepartiet landsförrädare också, eller? Men liksom de flesta här, de är arbetslösa, bostadslösa, har jävligt lite. Och när man har jävligt lite, då vill man ha någonting. Då hittar man på saker att tycka om. Men tycker man inte då att Sverige är skit som inte kan ge jobb och bostäder då? Det är vår regering och våra politiker som ljuger och snackar skit. Landet är fortfarande bra. Nej, men jag ser rasism, det ser ner på ett annat folk för att de ska vara lägre intelligenta eller liknande. Det gör jag inte alls. Utan snarare men däremot har de inget här att göra, det tycker jag inte. Men tycker du inte att Sverige ska vara solidariskt då och ta emot folk som inte kan bo i sina medlemmar? Nej, jag tycker ingen land som tar emot flyktingar är speciellt solidariska. För det är inget sätt att lösa världens problem på. Vad ska man göra? Nej, inte fan vet jag, men inte tror jag det. Vad fan, de får väl lära sig. Det var ju svält här i Sverige, men Sverige jag lärde sig att klara av det utan. Okej, visst flydde nog till USA, men det var ju en dropp i havet som gjorde det, va? Ja, man får väl lära sig. Vi lärde oss att överleva med kylan här uppe och vi lärde oss goda grejer, vad fan. Det var samma sak där när jag bara ligger några år efter, ett par tusen. Här, bara lite käk och grejer, det är bara lösa grejer och låta dem komma hit. Det är bara lösa problemet tillfälligt, ju. Det är ju ingen total lösning på det. Det är bara att flytta på dem, så kommer de upp i. Men vi ser många här så vi kan inte försörja dem, va. Då börjar svälta den här igen, va. Och då flyttar jag till nästa ställe och sen börjar svälta den där. Det är bara att förflytta problemet hela tiden från olika ställen till olika ställen. Sverige ska vara svensk! Ja, det finns ju en invandrar, inte invandrarfientlighet utan invandringspolitiksfientlighet då. För att alla tycker att de många är bostadslösa och såna grejer. Då tycker de att fan ska det komma hit en massa invandrare och ta våra bostäder för när inte jag har någonstans att ta vägen. Det förstår man ju, för vadå det? Alla vill ju ha någonting också. Man tycker att man är född här och bott här i sitt liv så kommer en flykting att få lägenhet och möbler hela skiten. Inte de får det. Men är det så då? Ja, det är det. Med lägenhet. Förut så var ju snackade alla om att det var jobben, men det är det ju inte. Det är ju, med lägenheterna så är det så, helt klart. Det är ju bara, var bostadskön hur långt som helst. Men som flykting får du bostad om du har fått, vad heter det, asyl. Då är det inga problem. Men ska inte Sverige ta emot flyktingarna?
Ja, bra fråga. Nej, tycker jag faktiskt inte. Inte längre. Nu kommer alla uppfatta mig som världens rasist, men det är jag inte, för jag tycker att vi har ju tagit emot 20 000 om året förra året och tagit emot flera tusen år innan. Vi har massor. Vi är var åttonde svensk en invandrare, eller var åttonde person i Sverige en invandrare. Jag menar, det går inte hålla på hur länge som helst. Jag menar, vår status som vi har, den kommer sjunka. Vi har inte råd att ta emot mycket som helst. Jag tycker att jag kan få en fristad ett par år eller fan hur länge som det behövs. Och sen så är det så jävla många som inte behöver komma hit. Och så är det många som köper ett pass för under hur mycket förfalskade och sådana grejer. Och fan, då är det bevis på att de knappast behöver komma hit. För då har jag inga jävla problem. Så att, ja, helt klart minska ner den. Alltså dra hårdare gränser. Är liksom invandrarungdomarna, är det de som är, vad ska man säga, era fiender? Nej, det kan man inte säga heller direkt. Alltså, men visst fan händer att du blir bråk, det blir ju rätt. Relativt ofta blir hur det med. Det är väl ingen direkt huvudgrej så där fiender, det kan man inte säga. Men vilka är det som ni bråkar mest med? Mest är nästan, ja, medelåldersnubbar som är ute och krökar, som blir fulla på tunnelbanorna som står och truten. Det är mest sådana faktiskt, helt vanliga svenskar som fyllnar till. Jag tror aldrig jag sett den här Big Ben och vilka, vad är det man ska kolla på? Jag vet inte ens vad fan det finns. Big Ben tror fan, vad är det mer? Thamesen har jag sett. Det är fan det enda. Men fan, jag tror aldrig varit med Madame Tussauds och allt vad nu heter som alla ska gå på. Men jag har inte gjort det alltså. Det orkar inte, det har man inte tid med. De flesta som man träffar då, framförallt i England eller London då, när man åker ut, det är det att alla som åker dit åker för att träffa skillnader från andra länder. Och för att, ja, liksom för att jag åker ner mycket för att liksom att ja, jag måste träffa andra skillnader. Så att det inte blir så där instängt och ja, det känns som, åh fan, nu är bara jag kvar här liksom och fan, och finns det inga mer än jag eller så här liksom. Och då är det så skönt att kunna åka ut sådana sätt och träffa människor från ja, andra länder. Och veta liksom att det, ja, att det finns överallt, liksom att träffa människor överhuvudtaget. Det är jävligt roligt det. Det är så jävla skillnad, för det är så jävla skillnad med skinn över England. Så de skiter helt enkelt om man är skinn nu. Det är därför man ser ut hur man vill liksom, och tycka vad man vill och liksom och vara sig själv va. Utan liksom någon som människor bryr sig om det som är i Sverige. Här bryr man sig om så jävla mycket om man tycker och tänker på ett visst sätt och ser ut på ett visst sätt. Men där nere det är helt annorlunda. Det är mer accepterat att vara skinn nu på något sätt där nere. För det som har funnits så länge och liksom det är så utbrett och så att det är aldrig en bok där nere. Det är så där skönt att kunna liksom gå överallt ensam liksom, utan att behöva liksom och titta vilka som sitter i samma tunnelbana eller liksom, för man blir på bråk, så det är jävligt skönt faktiskt. Kommer du få datorn då? 28 eller 27? 27. 87. Fan, människor var här nu då? Som åter vi har satt tidigt. Får man väl sitta bredvid någon jävla träskallar. Alltså, jag slår vad av det. Min vanliga jävla otur. Gamla gubbar som sitter och röker cigarrer eller sånt där jävla vidrigt. Alltså fy fan. Och deras jävla käk man får på plan. Det är ju stört vidrigt alltså. De små jävla plastlådorna. Fy fan vad äckligt. Tack så mycket. Hej. Bagage? Ja, jag har handbagage. Ja, för HD får jag bara se vitt. Jaj. Vad har man? Tack. Du får inte lägga en enda grej till i den. Nej, jag ska inte lägga en enda grej. Då blir det grej nummer 19 då. Ordningen. Leave me alone. I wanna get out.
Men det är så jävla nedgånget i England också. Jag skulle inte vilja bo där. Jag skulle vilja testa bo där någon gång i några månader så man kommer in där ordentligt. Så jag verkligen flyttar in i det. Men jag tror inte jag skulle aldrig, jag vill flytta dit, tror jag inte. För det är så jävla, då är det mycket bättre här uppe. Det är det. Sen, ja, så älskar jag ju det här landet och jag älskar inte England. Det är fan tråkigt att vara hemma igen. Fan. Alltså. Så det är jävligt skruv, man två jackor, smakar gott. Så jag vet inte. Vad har du köpt för kläder? Ja, fan har jag köpt för någonting? Det här. Elegant, mycket snygg, korta, fina byxor. Vad fan har jag köpt mer? Vad här för någonting? Det här är gammalt jävla skit. Vad fan har det för någonting? Här, snyggt, mycket elegant. Men elegant. Snygg kille som mig, eller hur? Jag köpte en snygg, superfin donkjacka. Jag levde bara det här, skitfint. Super. Och sen köpte jag en sån här, det här lite festliga till här, det vet jag inte. En rock? Nej, en krombi, ja. Men det där med inga skinheadskläder? Ja, fan, jag vet inte. Jo, det är en hedel som har såna här kläder, men det är jävligt snygga kläder. För inga kläder egentligen som skinnmuren har det egentligen. Man får ut med kängorna och jeans och sånt där för det. Men annars är det bara, det är ofta snyggt. Det är ju jävla snygga kläder. Modet kom ju på 60-talet. Då gick skinnheadsen som fanns då. Var fattiga och levde jävligt fattigt. Och då hade de jeans för att det skulle kunna hålla både på fritiden och arbetet. Kängor för att de hade ofta hårda yrken då, byggnadsarbetare och sånt, så att de skulle kunna ha det både på jobbet och fritiden. Och sen hade de då Fred Perry t-shirts då, sån här, bara för att det är så billigt i England. Då var det liksom ett mode. Varför har man snaggat tror jag? Det var två anledningar. Det ena var för att det är lättare att hålla rent kort hår. Och sen är det att när skinnessen kom så kom de första skinnessen kallades the hard mods. Det var modsgäng som tyckte att modsrörelsen blev för hippieaktig. De gick över till flower power och långt hår och tyckte de att det här vill inte vi vara med om. Så då rakade de av sig håret och så blev de skinheads. Sen har det allting kommit efterhand. Jag har hört att en anledning också att om man slåss så är det jävligt svårt att få grepp om ett snagget. Ja, jo, men det snacket kom ju 79-80. Att ja, visst, jag har rakat för att ingen ska få tag i mitt hår. Men jag menar, vadå? 69 så var det inte snack om att man skulle inte få tag i håret, utan det var en avvikelse mot hippierörelsen. Men de här... Alla skinheads är mot knark, de här hippie-droger, röka hasch och sånt. Och de är mot det här jävla flumkulturen helt enkelt. Det är en arbetarkultur som ska vara... Det är verkligen arbetarromantik om man säger. Man är en knegare och det är man skitstolt för. Det är den arbetarromantiken som skinnerna har. Kängorna kallar sig för killer boots. Varför då? Bara för att de har så kraftig grymsula. Därför de heter egentligen get a grip, men de kallas killer boots. Grova sulor, stålhätte. Vansinnigt grymma och sparkar folk med faktiskt. Mm.
Jag har inte att komma med. Nej. Vi får komma senare. Nej, det var när vi åkte ut till England. Så hade vi bestämt att göra någonting i huvudet. Alltså, men... Så kom jag dit och kollade på lite grejer och har svart på den här. Varför just i huvudet? Det måste ju göra vansinnigt ont. Ja, jag var rätt kraftigt berusad när jag gjorde det, så att det var inte så jävla ont ändå, men... Jag vet inte, det är lite udda av den i skallen. Men det är oerhört ögoninfallande, är det inte många som kommenterar? Nej, inte kommenterar, men det är många som stirrar, alltså det är det. Så att, men ingen som sagt någonting direkt. Ångrar du det inte? Ja, ibland man får sån här riktig ångest emellanåt, men det är... För det mesta så gör jag inte, alltså det... Vad menar du att du får ångest för? Ja, fan, man plintskall och såna grejer, alltså det är såna grejer man kommer att tänka på. Stefan, 80 år. Ja, precis. Jävligt snyggt, sitter på en ålderdomshem eller någonting. Nej, jag får se. Har du aldrig funderat på att ta bort den? Nej, det har jag inte gjort. Det kommer jag inte göra heller. Är det många skinner som kommer hit till dig? Ja, det är rätt många. Jag vet inte hur många ni är på stan, men det är en hel del som man känner igen i det här laget. Är det? Vad är favoritmotiven? Är det mytologi och sånt? Ja, fornnordisk mytologi, det är det. Är det några motiv som du vägrar göra? Sånt som är för fult och för obscent och sådär, det vägrar jag göra. Vad kan det vara då till exempel? Vad var den där lilla tjejen skulle ha? Hon skulle ha den där liemannen. Ja, så. Hon skulle ha liemannen, en liten jättesöt tjej då på 19 år som skulle ha den. Den skulle inte täcka nästan hela överarmen på henne. Och då säger jag från att det vägrar bara göra. Jag menar, den dagen hon ska gå till mödreskolan med ungarna med den där på armen, då... Jag menar, då är det inte roligt längre. Det var ju kul, hon hängde ihop med er skinnskallar. Det var väl för att hävda sig för dem då, bara. Jag menar, det hade ju inte någonting med henne att göra. Nej. Vad tycker du om de här som har tatuerat skins i skallarna och sånt där som Tom har gjort? Så. Ja, de fick nog för lite stryk när de var barn, tror jag. Nej, men det är så vansinnigt dumt så att det kan man inte ens kommentera. Det är totalt vansinnigt. Men man kan ju inte vara med om jäm. Jag kan ju inte vara morsa åt dem. Nej. Även om man tror att man är emellan. Du ser busigt ibland. Ja, det är busigt. Det är som började tjata på mig inne på toaletten. Ja, jag sa någonting om andra världskriget. Då kom hon med antydningar om nazisterna och sådär skit. Då var jag skitförbannad. Så det gick och bubblade upp inom mig. Så tänkte jag, den jävla jag tagit, fan. Och sen när jag kommer ut på läktaren, då ser jag att han står där. Titta på honom en lång stund. Jag tycker att det gick jättelång stund. Och då är det någon som skriker så här, så ramlar vi ner för hela läktaren. Och sen när jag kom ner liksom så kände jag så här att, vad fan håller jag på med? Så jag lägger av, tyckte jag. Och han ville ju inte heller bråka den killen. Han var helt oskyldig, helt. Ja,
Får inte sådana där händelser där jag liksom... Ångest, jag får ångest så otroligt. Sådana saker får mig att få otrolig ångest. Alltså. En annan sak om någon har hoppat på mig, då får jag ingen ångest. Men sådana grejer då tänker jag så att vad fan håller jag på med? Jag måste vara totalt dum i huvudet. Men ändå går du ut och kröka nästa kväll? Ja, men det har blivit... Det går inte, jag kan inte sluta dricka. Jag kan inte gå ut bland folk. Det är... Om jag inte dricker någonting. Och sen har det blivit att man druckit då nu i 7 års tid. 2-3 gånger i veckan. Och sen... Försök sluta efter det. Man är ju helgalkoholist kan man nästan säga. Jag har skitsvårt för att låta bli att dricka. Är du aldrig orolig över det? Så ända in i helvete emellanåt. Skitorolig. Jag brukar gå ner här ibland när man ska köpa pizzan och sånt. På pizzerian. Så ser man gubbar i 45-50-årsåldern. Och sitter ensamma och super. Tänker man så att fan så där vill inte jag bli. Jag måste ta mig i kragen innan det är för sent. Men allting är så lätt sagt. Det är så svårt att göra. I fan är inte det paj. Nej, det var inte med. Vad gör du? Vad gör du? Det var inte med. Oj. Va? Vad säger du? Det var någon som säger vad du gjorde i Göteborg. Det finns någon tjusning i det just när man slåss, va? Det är inte kul vare sig före eller efter, va? Går det riktigt illa så kan man ju faktiskt skada andra människor ordentligt. Så visst är det inte kul på det sättet. Men det finns en viss tjusning i det ändå när man väl är där och slåss. Man vet ju aldrig vad som kommer att hända. Det låter sjukt va, men det är bara så. Har det gått riktigt illa nu? För mig eller för en annan? Nej, för att någon som du har slagit. Ja, jag har spräckt pannbenet på en kille som jag sparkade i huvudet. Så det var ju inte så bra direkt, va? Det var ju... Han kunde ju lika bra dött, va? Och det är i alla fall en annan människa som jag har dunkat ner. Och kanske förstört hans liv, va? Inte direkt fysiskt kanske, men psykiskt, va? Men han vågar kanske aldrig gå ner ett skinnskall eller mer. Men annars vet jag inte så mycket direkt. Det har varit spräckt och nedslås och sen så. Men inga direkta grövre grejer. Har du träffat den här killen med krossade pannan? Nej. Du har aldrig funderat på att söka upp honom? Nej. Det är, vad skulle jag säga liksom, det duger inte kommit förlåt, va? Det räcker inte så långt, va? Utan det är samma som man sitter i rättegång, va? ska titta på dem man har slagit ner, va? Och när de då ska fråga varför man gjorde det, och så får man se då rättslekarens utlåtande och vad som har hänt dem, så vilka skador de har fått, va? Liksom det går ju aldrig att förklara riktigt. Man kan ju först aldrig be om ursäkt riktigt ordentligt heller, va? För jag menar, det vore lite väl enkelt. Och samtidigt så kan man väldigt sällan motivera varför man gjorde det, så man oftast är full, va. Brukar du fundera på det här själv, alltså, att du, varför just du det är så, är det inblandad i slagsmål så ofta? Mm. Vad tror du att det beror på? Jag vet inte. Jag har alltid haft rätt dåligt humör. Jag har alltid haft lätt för att hetsa upp mig. Det har inte blivit bättre sen jag blev skinnhuvud, och framförallt inte bättre när man är skinnhuvud och får 10 öl, liksom. Så att det beror mycket på att jag är lättretlig, va? Och sen då den umgänget var som några öl, va? Så då tänder det till hur lätt som helst, va? Då ger man sig på vad som helst, va? Det finns inga direkta gränser. Men det är klart, man börjar fundera just varför just jag gör så och så. Det är klart, ibland så blir man ju lite orolig, va, för att
Det finns liksom inga gränser när man har fått tillräckligt många öl i sig. Det finns ingen spärr som stoppar dem. Om man slutar liksom utan de åker i backen, utan då ställer man sig och hoppar på dem i princip. Det är helt läskigt. Ja, men lyssna nu. Jag är på tunnelbanan. Jag är aldrig dum. Jag slår aldrig någonsin i andra människor. Aldrig. Det är hederskodex. Men det är okej. Jo, men folk får intrycket om att vi slår allt och alla, inklusive gamla kärringar och småbarn. Vem gör vi inte. Hur mår du idag då, Stefan? Är lite bakfullt, annars är det rätt okej. Hur mycket drack du då? Det vet fan. Det var en del. Jag hade köpt en jävla tequila som vi delade på, så det var en hel del. Varför super ni så mycket då? Jag vet fan. Kul. Det var mycket roligare då. Men vad är det som är så mycket roligare? Det vet jag inte, men det blir mycket roligare allting i alla fall. Kom bort på den tråkiga vardagen lite grann. Men är du aldrig rädd att du ska bli alkoholiserad? Nej, fan det. Nej, det bekymrar jag mig inte för. Det tror jag inte någon större risk. Hur mycket dricker du i veckan då? Du vet jag inte. Men det är två, tre gånger i veckan blir det fram och går ut. Och då är du riktigt packad? Ja, för det mesta blir man det. Men hur känns det i kroppen då? Det känns ju ingen bra dagen efter i och för sig. Men då får man ju stå ut med. Har du aldrig ångest? Jo, då har man nästan jämt när man vaknar upp dagen efter. Jävla ångest. Vad tänker du då? Jag tänker att man ska lägga av med det här ett tag. Alltså. Hålla sig nykter på veckor eller någonting. Men det går i alla fall inte. Det går i alla fall ut sen. Det är inget svårt att slåss mot andra småkillar som kommer från Turkiet eller från Iran eller vad som helst. Det är en helt annan sak om man vågar utmana de som verkligen har makten. Då är man vanlig knegarunge från söder, man rakar sig ett år, man försöker göra någonting. Man måste slå mot jobbisarna på Café Opera och samma, det är någonting. En annan sak går om alla arbetarungar ena sig. Spark in skallen på sådana framförallt. Ja, vore på mot Café Opera, mot börsen och alltihopa, det vore ju någonting. Ska man ha en riktig skenare power så är det klart att det är mot börsen man ska slå. Aldrig mot de starka, att slå mot de svaga, det är ju tunt alltså. Det är ingenting. Vad är det för någonting att säga att jag spöar en 14-årig kris från Rinkeby? Det är ju live. Mycket fjantigt. De har ungefär samma bakgrund. Det är det enda han kan åstadkomma. Det var kul att klappa något för Rinkeby. Din dotter har kommit in på villovägar. Vi har suttit och diskuterat vikten av att känna till den nordiska bakgrunden och vara stolt och gästfri mot alla som kommer hit. Jag menar, vad är det?
här killen, han börjar bråka bara med killar som börjar bråka med han. Ja, jag såg det. Jaha, just det. Nu har återigen ett gäng människor visat sig hur intelligenta de är. Och i det här sammanhanget kanske det kommer till vettigt att tillägga vissa människor. Okej, den där var ändå slut i princip, så det spelar ingen roll. Är allting lugnt eller är det något strul som händer här? Är det någon som bör fixas eller är det något som har lugnat ner sig? Nu är det 19 år. Hur länge har du varit skinnad då? Ja, lite mer än 4 år nu. Varför blev du det? Det vet jag inte. Det bara blev så. Jag vet fan varför man blev. Det var mest musiken som det började allting. Så tjackade man kängor och donkjacka och så försvann håret också. Har du aldrig ångrat att du blev skinhead? Nej, det har jag inte gjort. Vad har fördelarna av detta? Nej, det är så jävla bra kamratskap och sådana grejer alltså. Jag ångrar ingenting. En kille sa häromdagen att vi snackar om att det är så schysst och bra kamratskap, men ändå vi har en gemensamt egentligen att vi tycker det är kul att supa. Ja, det stämmer ju rätt bra i år faktiskt egentligen. Nej, vad fan, alla ställer upp för varandra och så vad det gäller om det är pengabrist eller vad fan som helst ställer man ju upp. Jag vet inte, tror inte några andra som ställer upp så jävligt som man gör här alltså. Och i raka med när jag var 15 och började liksom hänga på skinnen när jag var 14 ungefär. Varför blev du skinnen då? Vet jag inte riktigt, det var väl häftigt kanske. Jag var bra polare och sådär. Jag trivdes med det helt enkelt, så det var väl det jag blev. Vad var det du trivdes med då? För sig allt. Man har väl samma humor som alla andra av dem. Och samma musikstil, det är allting liksom. Så det är det. Det är på den vägen det har blivit. Hur var det raka huvudet första gången? Det var väl härligt. Det gav väl en kick. För man kände sig lite större gjorde man ju genast. Nej, men man kanske var liten. Vad sa dina föräldrar då när du blev skinhead? Jag fick näsavbrott helt enkelt. Jag fick flytta från morsan. Jag bodde hos morsan när vi skilda. Jag flyttade till farsan, men han stod inte ut bra länge heller. Hans sambo stod inte. Och jag ville ut därifrån och... Eller jag flyttade därifrån frivilligt. Vad flyttade du då? Ja, med polarna. Men hur kändes det då? Att det inte var önskad varken hos mamma eller pappa? Önskad var väl inte som jag var. Om jag hade varit en vanlig människa som de anser var vanlig så hade jag väl varit mer än välkommen alltså, men det var jag inte. Men vad var det de inte stod ut med då? Man hamnade i fyllecell och skit liksom. Och är de trötta på dem. Sen de läser väl de tidningar som alla andra och han såg en för rasist och alla saker alltså. Ha! Och ja, där är jag. Ha! Det var 84 va? Stormar ut gammal var jag. Här, det här alltså. Käs, häs, 90 år. Låt han, vad står det? Låt han... Vadå alla utslagna? Jag vet, det var ju en dag innan. Ja. Han som vi snodde hade strårom på. Han försökte han sticka, men det gick inte så bra va? Nej, det gjorde inte det. Och det här kortet var jävla vad många det var alltså. Du kan se Pillas fot där. Hon låg och så och visste inte att alla kom dit och som vaknade hela äta fot. Fan vad synd att det han vallar handen upp på fotot. Eller vem det nu är. Ja, det är vallar. Ja. De här fula jävlarna. Kan han jobba den där? Kolke kängor. Och det var ju de här skinnorna. Ja, det var ju han som sa att skinnorna inte var välkomna längre från motbåtar. Det var de som sökte läsa skinnorna i hela vinterbjäkset. Snygga kängor. Hur är det med nazismen då? Nazismen? Ja.
Vad menar du med det? Är skinnskallar nazister? Nej, absolut inte. Det finns nazister givetvis, men vadå, det är nazister. Hur många är det som vet vad nazismen är för någonting egentligen? Det är inte många. Varför säger ni Sieg Heil då? Jo, om man säger så här, jag har varit skinnig så pass länge så att jämt när jag kommer ut bland vanligt folk så får jag jämt höra att ni är nazister, och jag läste Aftonbladet och jag läste Expressen och det och det, så har ni gjort och det är det ni har sagt och allting. Då blir, i början orkar man försvara sig i början av en kväll om man är på en fest. Då försvarar man sig de första 10 gångerna man hackar på en, och sen till slut så, ja visst, Sieg Heil liksom, dra åt helvete. Det är en provokation, bara för att man orkar inte hålla på. Och då, här har du ditt skit. Vet du vad du får tro vad du vill, jag skiter eller vad du tycker. Det viktigaste är ju utseendet och musiken. Det är det absolut viktigaste. Ingenting annat egentligen, för att politiskt sett så finns det ju skinnhuvuden åt alla håll och kanter. Det finns ju redskins och det finns... Vad är redskins? Det är socialister. Så finns det nazist-skinnhuvuden och sen finns det skinnhuvuden som är helt opolitiska. Och moderater och socialdemokrater och allt möjligt. Jag anser mig vara opolitisk, men jag röstade på sossarna sist. Jag röstade på Moderaterna sist. Och den enda anledningen till att jag gjorde det var att de var mer frisläppta med spriten. Det känns jävla skönt att man tränar att man kan ta en pils med den, alltså. Det känns jävla berättigat till det. Hej! Har du haft mina föräldrar här ännu? Hemma? Nej, vi tänkte kunna kröka snart. Tobbe. Jag har inte det heller. Jag vet inte. Jag får hoppas att vi hittar någon annan jävel som har kul. Någon ska vi bjuda på pils med. De har ju aldrig pengar. Robban och Roine. Fan! Egentligen när jag har pengar, då är det någon jävel som inte har pengar. Men så att jag inte har pengar, då har ingen pengar. Hur går det med jobb och sådär? Är det jättekärt nu? Ja, skitjobbigt det. Det knyknäger på samma jobb. Men det är... Fan, de har inte haft jobb nu för fan. Ett par veckor. Det är såhär flyttjobb. Går ni till Arbetsförmedlingen också? Ja, måste göra det för sås pengar. Nej, jag var orolig, men vad fan. Jag klarar inte av ett vanligt jobb. Varför? Nej, jag missköter bara. Fan, jag tycker det är så jävla månad. Så jävla tråkigt att kliva upp 7-8 och jobba. Fan, samma jävla skit varenda jävla dag. Alltså, det känns så jävla meningslöst. Vad skulle du vilja göra då? Jag skulle ha som det här jobbet som vi inte har, men... Ja, som vi jobbar med, men som inte finns jobb, det är perfekt.
flytt. Jag blir så jävla olika, men det är så mycket olika. Man flyttar kontor, man Napoleon, och det är olika ställen igen, så man Kia, det är allt möjligt det. Det är lite variation på det i alla fall. Vad har du jobbat med annars då? Förut? Oj, oj. Ja, städare, snickare, skogshuggare, lagerarbete. Ja, jag har en massa jobb, så här små jobb. Men det är så här, men jag har stannat på jobb. Ett halvår tror jag varit på ett jobb längst. Vad var det för något då? Det var förrådsman. Men hur är det bland de andra skinnskallarna? Jobbar de flesta eller? Ja, det gör de väl. Ja, de flesta jobbar de med, tror jag. Och det gör de nog fan. De flesta har jobb. Det har de. Men för den saken skulle det ringa som har pengar. Hej, vad ligger du och sover? Nej, klockan är faktiskt 3, Roger. Ja, vad blir det så? Vad blir det så? Blir du full? Och skämde ut det? Det tror jag. Fan, vad ska du göra då? Ta lugnt. Ja, fan. Vad är flickan och ungen där? Är hemma dem också? Ligger de också och sover? Nej, vad fan svarar inte hon i telefon för då? Nej, men då ska jag inte störa. Jag ska bara fråga för du skulle ut någonting då. Det är spelning inte i TV. Det är bulldog och vit aggression. Ja, nej, men det är en lugn fråga. Vi får höra oss nästa eller någonting istället. Okej, okay. Hej på så länge. Han var så jävla full i går så han orkar inte gå ut idag. Ja, då finns det nummer inte allihopa. Jag ska vunnit ta en öl då, snälla. Fan, får vi ringa därifrån? Jag får ringa till Jauko och dem. Nu är jag skit. Jag är sugen. Vi gör det. Ja, det är lika bra. När man träffar skinheads ute på stan, alltså, då är det ju nästan bara killar egentligen. Nästan aldrig några tjejer med. Varför är det så? Alltså, tjejerna får inte hänga med så där jättemycket. Utan det är ju grabbarna då, gänget så att säga, som är med ute och röjer och håller på. Har tjejerna en låg position, kan man säga? Det har de nog, faktiskt. De blir kallade lite olika grejer och sådär. Men jag har fått en uppfattning att de accepterar mig på grund av att jag håller mig då till en grabb. Jag vet inte hur alla tjejer är. Jag känner inte alla tjejer, utan jag känner några stycken. Men mycket har man ju snackat bland grabbarna då. Att hon har varit med den och den. Och han har varit med den och den. Och sådär. Men jag tycker jag har fått en respekterad ställning. För att jag har min grabb, jag är med honom. Jag kommer hit och super med dem. Sen går jag hem. Va? Det är inte så mycket mer. Inte det att hänga och kränga på andra. Men om du till exempel ska göra slut med din kille och bli ihop med någon annan, då är det risk för att även du blir kallad för hora och vandringspokal och allt vad det heter. Då är det risk för det, ja. De flesta killar i gänget som har försvunnit, de har träffat den stora kärleken och sen har de försvunnit av den, på den vägen. Att tjejerna har ställt krav och sagt nej, du går inte ut sådär. Jag vill inte att du ska bli avslagen, jag vill inte att du ska sitta i fängelse. Du, nu skärper du det, alltså, annars kan du glömma mig. Det är det många tjejer som har sagt. Och det är helt många killar som har gått med på det. Så det är så att även om tjejerna i gänget inte har speciellt hög status, för de skiter ni i också. Tjejerna i gänget är inte den stora kärleken, utan de är tjejerna som springer omkring där. Jag säger det, jag skulle aldrig vilja starta en framtid med någon av de tjejerna som hänger i vårt gäng.
Men jag vet inte. Det är... många av dem, inte alla, men många av dem har sprungit runt hela gänget. Så det tycker jag inte alls är någonting som jag drömmer om. Boråluder, ja, okej, okay, men det är bara på skämt. Det är liksom ingen mer, det är liksom skämtgrej, för de skulle aldrig liksom... Jag är ingen hora, jag är ingen luder, det vet jag. Då vet jag det, jag får inte åt mig. Absolut inte, man måste vara helt starkt psykiskt för att klara av det här gänget också. Kan det vara lite svårt för i början när jag var tilltalad folk med hora, va? Men sen efter ett halvår så kom man på sig själv och var hora. Det var automatiskt. Men den skulle ju åka med tjej som du känner inte, kallar du henne för hora då? Nej, precis. Och dessutom skulle jag träffa honom på en krog som jag bilserade och inte skulle gå fram och säga hej hora, för jag satte honom ner. Det är ju rätt kört, va? Då har man liksom, ja, förstört sina eventuella chanser. Så men det är oftast, man tilltar inte allt och alla med det, va? Har du någon tjej själv? Ja, både ja och nej. Det beror på vad man säger på saken. Jo, men det är man. Som är kär i honom. Som kanske blir seriöst, vet jag. Men det är en tjej utanför? Ja, oja. Och henne ska väl aldrig släppa dit ner heller, om man säger så. Skulle du kunna liksom lägga av med att vara skinnet för hennes skull? Det var en svår fråga. Ja, det är... Ja, möjligheten finns ju, ja. Det är klart. Men, det... Så kan man ju aldrig bestämma i förväg. Men jag kan sitta och säga att jag ska vara skinnig vid 20 år, så kanske jag lägger av i en månad. Va? Men vi visste... Jag menar, om jag skulle komma fram till att hon var värd liksom, så pass mycket, eller så pass mycket, men att jag skulle lägga om en hel stil så här och lämna, eller inte lämna direkt, men liksom dra ner ett grann på umgås med mina polare, då skulle man göra det. För lite måste man offra också ibland kanske. Har du någon tjej nu? Nej, jag tycker det är jobbigt att jävla kolla med grejer, alltså. Det är skitjobbigt. Varför då? Jo, fan, måste man hålla på och ringa. Nej, det är skitjobbigt alltså. Men när de andra killarna är jätteförälskade i sina tjejer, blir inte du avundsjuk då? Nej, jag klarar mig bra som det. Det är helt klart. Det är många som lägger av nu när de får tjejer. Ja, jo, visst fan är det alltså. Nu ser jag oftast kommer de ju lägger av. De försvinner ett par månader, typ. De kommer ofta tillbaka igen nu. Så det är ofta så. Om de inte får unga och grejer i och för sig. Då är det acceptabelt också att de får mer eller mindre försvinna ett tag. Vad menar du? Hur då acceptabelt? Jo, men alltså att man inte så mycket att gnälla om, ja. Alltså, om man bara skaffar en brud och lägger av, det är ju lite pinsamt, jag tycker. Men om man får unga och grejer, alltså, det blir ju en hel del annat ansvar och grejer. Det får man förstå, alltså. Men om någon lägger av då för att de skaffar någon tjej, så blir den tråkad då? Ja, visst fan. Det blir väl lite grann i alla fall, alltså. Det blir de ju. Är hon kvar där? Stackarn. Hon ska släppa hit den här. Ja. Vem gjorde det? Jaha, det är du. Du tänkte inviga. Jag får inte göra det. Soffan. Nej, jag måste kanske säga hej. Du så bra med mig. Jag var till skitsur. Ja, Tobbe. Gå ut och säg så här. Är du kvar fortfarande? Men många av dem som sker redan kommer lägga av ganska snart, och att de bara är skinnuven bara för att de tycker att det är tufft eller för att det ser tufft ut, och jag vet inte varför de är skinnuven, men många av dem kommer lägga av, och därför tycker inte jag om dem. För jag tycker att om man blir ett skinnuven, så tycker jag att man ska stå för det och kunna, liksom, ifall det kommer någon jävel som frågar mig varför jag är skinnuven, ja, då ska jag kunna förklara det för honom så gott det går, även om det är helt svårt. Vad säger du då? Ja, vad fan, nej, det är som sagt, det är så jag vill. Det är bara en känsla, och jag tycker om mina kompisar som är skinnig, men jag tycker om klädseln, jag tycker om stilen, vi har mycket gemensamt, och vi har
musiken. Det är mycket som, jag vet inte, det är helt svårt att förklara faktiskt, men det är antagligen något som sitter här inne i hjärtat. Jag vet inte vad jag är, det är helt svårt att förklara, men jag har fastnat ordentligt för det. Och kommer antagligen se ut så här ett par år till, hoppas jag. Men förr eller senare så kommer man väl bli tvungen att skaffa lite hår på huvudet. Varför då? Tyvärr. Nej, jag vet ju själv att man inte kan, eller hår på huvudet, men jag kommer ju bli tvungen att ändra stil, för jag vet att jag inte kan hålla på så här hela mitt liv. Och springa runt ut och kröka och supa och allt där, men så, jag tror jag kommer aldrig skaffa långt hår. Jag kommer försöka se ut med skillnad. För jag tycker om det. Jag trivs så jävla bra med det. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Man ska skaffa familj och småknoddar och allt sånt där. Och då passar det sig inte att vara ute och kröka varenda helg kanske. Jag vet inte. Jag skulle kunna låta håret växa sen, inte hälsa på några skinnskallar och inte umgås med det överhuvudtaget. Det är en sak. Men jag umgås fortfarande med dem. Jag är fortfarande bara och fortfarande ute och festar ibland. Så det är bara det att jag just nu inte har lust att vara raka. Antingen så får man acceptera det, så gör man det inte. Men de flesta gör väl det. Fast det är klart, en och annan blir väl sur kanske. Men det är inte så att du har blivit less på det där livet? Att allt umgås med skinnskallar och supa och slåss och sådär? Jo, just nu är det. Just nu är jag rätt trött på det. Dels så har jag ingen lust att kröka så mycket själv. Och det är rätt jobbigt att vara ute då med ett helt gäng när alla är fulla och man själv nykter. Och sen inte komma in någonstans och ingen fast jobb. Och så här, just nu är jag rätt trött på allt det här. Liksom. Även om inte jag slåss speciellt mycket längre, utan det är oftast självförsvar när jag måste försvara mig. Men jag drar mig hellre ur nu för tiden. Men så lever man ändå i ett våldsamt liv, om man säger. Det är mycket våld omkring en, polare får stryk och polare som sitter i fängelse och sånt. Jag har väl tröttnat lite grann på det livet överhuvudtaget. Hur ska du göra? Jag vet faktiskt inte. Jag funderar på att låta året växa ut, men det har jag sagt ända sedan många år tillbaka. Jag skulle faktiskt vilja, och det har jag pratat med mina föräldrar om och sånt också, sätta mig ner och börja studera nu. Vad skulle du vilja plugga då? Jag vet inte. Jag skulle vilja bli någonting inom data och sånt. Eller något sånt där. Någonting högre, om man säger. Något mer avancerat. Det är att sätta sig på byggslärlingen och sånt där. Det tycker jag är meningslöst. Jag skulle vilja bli någonting. För jag önskar att man kunde komma hem till morsan och de kunde sitta och säga, det här är min son och där och det är det han lyckats med. Nej, de kan istället sitta och säga, det här är min son, där och där har han setat inlåst. Eller men du förstår vad jag menar. Så de skäms jag för. Fast de säger att jag inte ska skämmas för det, men det gör jag ändå. Jag tycker, jag vill så mycket, men kan göra så lite. Förstår man det? Men det man, som man bäddar får man ligga, som de säger. Jag bäddar jävligt dåligt.